När vi ska installera WordPress så börjar vi med att surfa till wordpress.org och där trycker vi på knappen Download WordPress. Vi får då upp två val. Vi kan då ladda ner den som en zip-fil eller som en torg-e-setup. På de många av de vanligaste systemen så funkar båda valen och jag trycker på att ladda ner WordPress som en zip-fil. WordPress är i dagsläget 6,1 MB stort, så där var det programmet nedladdat. Jag tar mig nu till en filhanterare och i filhanteraren så tar jag och hittar min fil och laddar upp eller packar upp WordPress. Så där ser ni hur lång tid det tar att packa upp WordPress. WordPress består av massvis med olika filer, så det kan ta en liten stund att packa upp alla de här filerna, men strax borde det vara klart. Sådär, vi har nu fått en katalog som heter WordPress. Den där katalogen ska vi nu ladda upp till server, men för vi laddar upp den så är det en sak som kan vara värt att nämna. Katalogen heter just nu WordPress. Om jag vill byta namn så att jag i URL:en till min sida får något annat, det vill säga kanske vill jag ha blogg eller tenta eller något annat, då behöver jag då byta namn på den här filen. Jag byter namn på den till site, så heter den site istället. Det jag behöver göra nu är att ta min katalog site och ladda upp den, och när jag laddar upp den så har jag tagit kontakt med en server som heter webbkurs.eu.hv.se. I den här webbkursservern så har jag tagit och begett mig till katalogen public.html. Det är den katalogen som vi ska ha vår WordPress-installation i. Så jag tar helt enkelt och drar och släpper min sajt till nyss nämnda katalog. Och WordPress laddas nu upp. Och där var det klart. Jag har nu laddat upp WordPress och allt är frid och fröjd. Nu ska vi se om det här fungerar också. För att göra nästa steg i installationen surfar jag till webbsidan webbkurs.eu.hv.se. Mitt användarnamn här är Krille och katalogen som jag placerade WordPress i är site. Så jag surfar till den adressen. Jag kommer då fram till den här sidan, vilket innebär att jag kan nu börja med att installera WordPress. Skapa konfigurationsfil blir första steget. För att skapa konfigurationsfilen behöver jag vissa uppgifter, och det är bra, för de har jag. Databasnamnet är det första jag ska fylla i. Databasnamnet är det namnet som min tabell har som min databas har. Och för de flesta fallen, exempelvis om vi är på WordPress-servern, så heter min tabell samma som mitt användarnamn. Jag matar in mitt användarnamn. Och därefter så matar jag in mitt lösenord. Jag gör det lite senare. Databashosten, anledningen till att jag matar in lösenordet lite senare, är att det kommer att synas på skärmen nämligen. Det är en av de dummare grejerna med den här installationen om du frågar mig. Databashosten, ja, i vissa fall så har man en server där man har sin installation av WordPress och sen så har man en annan server som är databasen. I det här fallet så befinner sig databasen och webbservern befinner sig på samma fysiska dator. Då är databasen localhost och heter mitt hostname blir localhost, det vill säga samma dator som jag befinner mig på. Sista saken vi ska fylla i är table prefix. Som standard så står det ifyllt här vp understreck. Vad du väljer att ge för prefix på dina tabeller spelar ingen som helst roll, men jag kan definitivt rekommendera att du använder vad som helst men inte vp. Anledningen till att du inte ska ha vp som tabellprefix är att alla dina tabeller kommer att heta vp-users, vp-comments och så vidare.
färdiga skript för att exekveras att utnyttja databaser gjorda i WordPress bygger på att tabellerna heter just WP. Om du vill vara en lite säkrare person, vilket ni vill vara, så döper ni den här tabellen till någonting annat än just WP. Vi kan ta och dra till med Nils till exempel. Nils understreck är ett betydligt bättre namn än en WP, därför att Nils är inte WP så att säga. Så fyller jag i mitt lösenord här. Och trycker på submit. Nu blev det som så att WordPress inte kunde skriva till filen wp-config.php. Det här är inget konstigt alls. Vi vill inte låta WordPress ha skrivrättighet till den filen. Så det jag gör är att i den här så är all text redan markerad. Det jag gör är att högerklicka på texten och säg kopiera. Så nu har jag kopierat all text i den rutan. Jag går tillbaka till min CyberDuck. In i katalogen Site och hitta här en fil som heter wp-config sample. Jag byter namn på den här filen till wp-config. Därefter markerar jag filen wp-config och trycker på redigera-knappen. Jag har ju redan matat in att det är brackets som är min texthanterare, så då funkar det. Jag markerar all text i den här filen, tar bort den och klistrar in mitt nya. Så där, nu har jag klistrat in all min text som blev genererad ifrån den här sidan. Och det är bra, för nu innehåller min fil alla de sakerna som blev genererade åt mig. Jag trycker nu på att spara den här filen och jag kan stänga min texteditor. Nu har jag själv manuellt redigerat wp-config-filen och sparat den också, så nu kan jag trycka på Run the install. Några frågor kommer här som vi ska svara på. Site title. Ja, då kan vi väl ta och skriva in vilken titel våran sida ska ha. Läraren testar blir ett bra titel på sidan. Och sen så vill jag skriva in ett användarnamn. Användarnamnet här ska vara vad som helst men inte admin. Anledningen är densamma som varför vi inte vill ha wp-understreck. Om vi inte använder admin så måste en attackerare gissa betydligt fler gånger för att komma fram till vem som har hand om den här sidan. Admin skulle vara första gissningen en hackare skulle komma på. Så vi tar något annat. Vi tar Krille till exempel då. Och så skriver jag in mitt lösenord. Här har vi en styrkeindikator på lösenordet. Det är ingen nackdel att se till att den här styrkeindikatorn indikerar ett bättre lösenord än det jag skrev in här i testsyfte så att säga. Så se till att den här indikatorn ger dig ett bra lösenord, och det brukar kunna göras med att det är ett längre lösenord. Skriv in din e-postadress. christian.olsson@hv.se är min e-postadress och jag trycker på install WordPress. Det var ungefär allt som behövde göras för installationen och jag kan nu logga in på den här sidan med hjälp av uppgifterna som jag just fyllde i. Sådär, vi har nu installerat WordPress och så här ser då dashboarden ut om vi har en nyss installerad WordPress-installation. Jag kan dismissa den här rutan därför att jag har sett den förut. Jag kan ta bort nyhetsfliken eller i alla fall fälla upp dem, och aktivitet kan ju vara bra att ha kanske. En sak som jag vill nämna redan nu är att om vi hoppar tillbaka till våran filöverförare här, så har vi den här filen wp-config.php. Den här filen innehåller användarnamn och lösenord i klartext.
Den där filen måste vi skydda på en WordPress-installation. Vi vill inte att vem som helst ska kunna läsa i den här filen, därför att den filen innehåller naturligtvis lösenordet som du har till din databas på den här servern. Läget kan vara annorlunda på något annat stans, men det kan vara bra att veta som så att på just webbkursservern har jag ett skript som varje timme, tror jag det är, körs och exekveras och hittar wp-config-filer som finns på den här servern och ställer om filrättigheterna på den här filen så att övriga personer inte kan läsa i den här filen. Nu kommer jag inte ihåg vilken minut över hel timme som det var det där skriptet kördes, men om jag väntar maximalt en timme så kommer jag att ha andra filrättigheter på den här filen. Filrättigheterna kan vi få fram genom att högerklicka på en fil och säga visa info, allt detta i CyberDuck såklart. Här får jag fram att Unix-rättigheterna för filen är 644, det betyder att jag som ägare kan läsa och skriva i filen, gruppen som jag ingår i kan läsa filen, alla övriga kan läsa i filen. I det här fallet så räknas webbservern som övrig användare och övriga är alla användare på servern, så i det här fallet så måste övriga läsa filen. Det som kommer att hända med den här wp-config-filen inom en timme är att gruppen kommer att ges läsrättigheter och övriga kommer att tas bort rättigheter för. Dessutom kommer gruppen att ändras till den gruppen som webbservern är, det vill säga webbservern kan läsa den här filen medan övriga inte kan läsa den. Om jag vill ändra rättigheterna på den själv så kan jag helt enkelt klicka ur rutorna. Men observera att om jag klickar ur rutor så kan det bli som så att webbservern inte längre kan läsa den här filen. Hur det här är löst fungerar olika på olika webbhosting-ställen, men bara så att ni är med på att filrättigheterna för just wp-config, den vill vi ha satt på ett sådant sätt att vem som helst inte ska kunna läsa de här. Det går att lösa den här problematiken på en del olika sätt. Vi hoppar tillbaka till vår WordPress-drivna sida och kan komma fram till att så här ser WordPress ut precis efter vi har installerat det hela. Om vi ska installera ett annat tema så kan vi ta det redan nu. Teman finns under Appearance och Themes. Om jag vill byta till ett tema som finns så kan jag bara helt enkelt trycka på Activate på det nya temat. Jag kan byta till vilket tema som helst, om vi tar standardtemat för tillfället och tittar på min sida så ser den ut på det här sättet. Jag kan byta tema genom att trycka på Appearance och Themes och byta till exempel 2013. Nu är det temat aktivt och jag kan titta på min sida och då ser sidan ut på ett lite annorlunda sätt. För att installera ett annat tema så kan jag via dashboarden trycka på Appearance och Themes och därefter på Add New. Jag lägger till ett nytt tema. Jag kan då leta efter teman och här kan jag fylla i olika kategorier på tema jag vill leta efter. Jag kan även trycka på Featured för att få fram populära teman. Låt oss nu säga att vi vill installera temat Responsive. Vi trycker på Install-knappen och får upp den här rutan. Den här rutan innebär att webbservern inte får lov att skriva i vår webbkatalog. Inte heller kan den generera några nya filer. Det här behöver vi lösa. Vi löser det genom att trycka på Plugins och Add New. Vi letar efter en fil som heter SFTP. Nu kommer jag inte exakt ihåg vad den hette, den här pluginen, men SSH SFTP Updater Support, den vill vi ha. Så vi trycker på Details för den där pluginen. Vi går till WordPress Plugin Homepage och får upp den här rutan. Här har vi SSH SFTP Updater Support. Vi högerklickar på Download-knappen och sparar den här länken. Vi sparar den i hämtade filer och ladda ner det här pluginet. Det här pluginet gör nämligen som så att vi kan använda
SFTP som råkar vara påslaget på webbkursservern för att ladda upp saker. Vi går till vår filhanterare och hittar SSH SFTP Updater Support. Vi packar upp den här filen. Och här har vi en plugin. Det där pluginet behöver vi ha. Vi går till katalogen WP Content. Där finns det en katalog som heter just Plugins. Återvänder till filhanteraren och drar och släpper det här pluginet till katalogen. Vi har nu laddat upp SFTP Updater Support och nu kan vi göra lite saker på vår webbsida. Vi återvänder till webbsidan. Trycka på Install Plugins. Notera nu att vi har fått in pluginet SSH SFTP Updater Support, så det pluginet aktiverar vi. Nu är pluginet aktiverat och jag kan göra det här igen genom att hitta ett tema som jag vill ha. Responsive-temat vill jag installera och jag får då upp den här rutan. Nu kan jag säga att jag vill till localhost använda mitt username som är Krille och mitt lösenord och klicka i rutan SSH2. SSH2 är påslaget på den här servern, så genom att klicka i SSH2-rutan får jag nu möjligheten att kunna ladda hem och installera det här temat. Så nu laddas temat hem, installeras och jag kan aktivera temat direkt för att se hur det ser ut. Trycker på Activate-knappen och det nya temat är nu aktivt och jag kan titta hur min sida ser ut. Så, nu ser sidan ut på det här sättet för tillfället. Så, det som då var viktigt i den här lilla delen var att när ni ska installera saker via till exempel webbkursservern så kan det mycket väl vara så att ni inte får lov det på grund av skrivrättigheter. Och det vi vill göra då är att installera pluginen SFTP Updater Support som gör att jag får möjligheten att kunna ladda upp och hantera min WordPress-drivna sida utifrån min SSH-server som ligger installerad på den här också. Puss och stonk! Nu har vi sett här att vi har en ny version av Akismet. Om vi ska uppdatera den pluginen så trycker vi på Update Now. I vanlig ordning får vi upp den här rutan. Jag fyller i mitt lösenord. SSH2 är valt och kommer alltid att vara valt, så jag kan då trycka på Proceed-knappen varpå den här uppdateringen fungerar. Vi aktiverar pluginet och nu är Akismet aktiverat för den här sidan. Vad det gäller just Akismet så kan man behöva skapa sig ett gratis konto på just Akismet. Detta för att man vill ha en nyckel. Man behöver nämligen en Akismet API key för att kunna använda Akismet, men det är ett litet problem som inte direkt faller inom ramen för installation av WordPress. Så, WordPress är installerat och vi kan nu skapa oss en ny post om vi vill det. Läraren testar WP och skriver in en liten text här. Nu skriver jag en liten post. Och då kan vi då publicera den här posten. Och trycka på View Post. Och då ser det ut på det här sättet. Så här ser responsive-temat ut när vi har skrivit en ny post. Och vi ser här på sidan att vi har en del saker aktiverade här. Hur det här temat ser ut och funkar kan man ofta gå in under dashboarden för att byta och vi kan hantera widgets till exempel. Vi kan helt enkelt dra bort widgets som vi inte vill ha eller vi kan sortera om widgetsarna så att de ligger i den ordningen som vi vill ha. Nu såg vi att jag drog meta längst upp. Om vi då tittar på sidan så ser vi att ja, kanske inte just den här sidan. Kan väl gå till posten som jag gjorde. Läraren testar WP och så kan vi då titta på den där sidan.
Och vi ser nu att meta-delen landade längst upp här. Så via widgets så kan vi då sortera om vad som ska visas här. Här finns dessutom massvis med olika sidebars som jag kan lägga mina widgets i. Men nu har vi installerat WordPress och det var det som jag ville göra i den här lilla delen.